Nej, det är kört. Jag pausar så länge. Ja, hallå, är du här nu igen? Nu är jag här. Fan, vad bra. Vad händer nu? Nu blir det natt när jag loggar in här. Ja, nu är det kört. Nej! Spindlar och otäckheter. Kan inte du gå och lägga dig? Ja, men jag farmar ju glass. Men nu disconnectar jag så får du fixa så det blir dag igen. Jag Ja, vägrar bra. spela så länge. Spindlar uppe, vet du. Det är skitläskigt. Men då måste ju jag gå och riskera mitt liv. Ja, vänta då, jag ska bara. Men vad gör du? Forma glass? Vad innebär det? Nej, men forma glas fattar du väl? Nej, jag Roligt. vet inte. Nej, då vet jag inte. Nej, då, nu förstår jag. Nu hänger jag inte med här. Skämtar du eller? Eller Eller? var det jag som? Nu Är tyckte jag det det var du som du skämtar som. nu? Eller var det jag som skämtar? Nej, jag försöker hålla mig på en seriös ton faktiskt. Ja, det vet jag inte. Nej, nu tycker jag det Vi får blir lite se. otäck stämning här. Ja, men jag har inte sovit än. Du får logga ut. Fan. Ostrukturerad jävla sovcykel. Den är skön. Ja, men det här är ju fan inte godkänt alltså. Har du hittat någon ny glasgrej då? Ja, jag hittade lite sand, men nu var jag ju tvungen att gå och lägga mig. Ja. Varför fick du la det då? Nej, det var ju du som ville det. Eller var det jag som? Det var nog du. Var det jag som var trött? Men vart är kolen nu igen? Fan! Nej. Är kolen här inne eller? Nej. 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 Skelett. Nej, inte ett skelett. Det skjuter på mig. Det är ett skelett här som verkar. Nej. Men vadå, är det inte dag nu? Han borde ju brinna. Ja, men alltså, är han i vattnet så är han untouchable, tycker jag. Ja, men gud, det har han hamnat i vattnet. Låt han brinna. Låt han brinna. Skelettet i vattnet. Låt han brinna. Var du någonsin en av de här som läste upp dikter när du var i skolan, du vet? Nej. När det var så här stjärngosse och sånt. Jag skolkar ju alltid de dagarna. Gjorde du inte. Om Du var man ju var med skolk. i... Du var inte sån seriös skolkare när du var i lågstadiet direkt. Du var ju sen Jaha, du menar professionell så. skolkare. Ja, men det var jag med på. Men jag var inte för mig. Jag var inte sån högprofilerad människa då. Jag var tomte. Hade skitful jävla luva på mig. Jävla pinsamt. Lågprofilerad tomte. Ja. Ja. Stod där bak. Ja, det var ingen sån som Var inte de den första populära julen. killarna som var stjärngossar? Vi andra, vi var. Det var Vad alltid den tjocka killen som var pepparkaksgubbe. Var jag det? Nej, det var inte. Tjocka hårdrockaren. Och från pepparkaksgubben. Hårdrock jag mig i lågstadiet kanske. Nej. Du hade någon kiss tror jag. Fast det var inte lågstadiet, det var mellanstadiet. Nej, det var 90. Det var ju samma tid som konserten där, så 97-98. Ja, då var jag fortfarande lågstadiet. Gick jag i trean. Nej, det gjorde du inte. Eller gjorde du Ja det? visst. 97 gick jag i sjuan. Ja, men Nej. 90, vintern 96 har jag för mig att den spelningen var. Ja, eller? Jag vet inte. Jag kanske är en idiot. Men jag har för mig att jag är ganska säker på att jag var, det var i trean jag gick på. Står det inte 96, 98, eller 97, 98 på tröjan? Nej, men det var ju Fan. två Det var tillfällen. ju. Psycho Circus var ju andra gången. Ja, men den var väl typ 99 kanske. Jag tror det var ganska kort efter. Jag vet fan inte. Det är bra konserter i alla fall. Det är mycket show för pengarna. Det är Gene Simmons, det är Paul Stanley som flyger runt och det är. Det är Gene Simmons som flyger runt. Ja, det är det kanske. Vad gör Paul då? Han sjunger. Ja, just det. Ace Frehley skjuter raketer. Fittraketen. Fittraket. Med sin gitarr där. Mycket stiligt.
Ja, man borde klippa ihop ljudet. Ja. De skjuter iväg. Fitt raketerna. Alltså när, jag vet inte om det var stage, det måste det ha varit. Att när han sköt iväg raket första gången vi såg dem, så sköt han ju ner en... Jaha, sådär. Tsch, jag menar. En lampa som hängde lite på sniskan nästan och så här. Mm. Jo, men det var ju... Det är lite för bra. Jag vet inte om han sköt en fysisk raket med gitarren. Gjorde han det? Gjorde han. Det gjorde han. Fitt raketerna. Hur bra som helst. Jävligt så bra. Nu ska vi se här om jag kan sno något från Emil. Men det handlar lite kol heller va? Vad fan? Vad är problemet med alla jävla människor? Varför har de inte kol? Killen med kolet. Killen med kol. De sträcker sig hela tiden mot djupaste stället. Det är ett gissel med de här. Men det är ju dumt. Då kommer vi inte se dem. Jo, men det är om vi går ner så kommer vi se dem. Ja, jo, men man gick ju kunna se dem överallt. Jag trodde att de skulle vara livfulla varelser som typ leker. Ja. Men, det här men det kanske, de kanske befinner sig på olika ställen i, på botten i alla fall. Ja, vi får hoppas det. Nej. Jävligt inofficiellt. Mm. Kanske inte alls är så rofyllt. Och det här kanske blir ju riktigt skitprojekt. Jag är ledsen. Men det här var skit. Kan jag skriva i descriptionen sen då? Eller så är det asbra. Vem vet? Ja, det blir ju... Aj, jävlar! Så lätt att dö när man är och simmar, alltså. Du har ju sån hydrofobi också. Ja, men de är så jävla äckliga, de bläckfiskarna. Fy fan, vad äckliga de är. Oktofobi. Oktofobi? Rädd för åttor? Nej, jag vet inte. Kanske det. Det är en otäck siffra. 888, the number of the beast. Number of the squid, kanske. Oj. Nej, vi kan säga att grisen har stoppat i ett sebet istället. Vi måste komma och titta. Ja, vänta lite. Han står. Tittar han på en som att han vill ha hjälp? Åh, oh, god. Jag ska in i pyramiden, sen tar jag gas och sen kommer jag att titta på grisen. Ja. Först grisen som öppnade och stängde dörren och nu den här. Ja, nej, det var... Cracks me up, alltså. Haxgrisen. Varför gör inte kossorna sådana roliga grejer? De är så jävla tråkiga, kossorna. Han har lagt till någon extra... Haxa till någon gen i dem och sen gör någon rolig. Ja. Vad är det fan? Kan de verkligen? Jag har hört att... De kan bli pigg, såhär piggmän, vet du, som är pigg. Ja, men det är ju i andra världen. Om de blir träffade av blixten. Va? Ja. Kan de bli det i den här världen också? Ja. Oj. Det är ju coolt. Det låter nästan läskigt. Mm, det var något framåt. Ja, är det, finns det i den här versionen eller? Mm, det finns ju väderfekter nu. Ja, jo. Det men det hände väldigt sällan. Ja, det regnade en gång, gjorde det. Minst en gång per vecka, eller så här inloggad vecka, eller vad fan sa jag vet. Minst en gång per inlogg. Det är ju ganska sällan, får man säga. Men, mm. Jag vet inte. Jag bara läste det i rådrappet. Kan inte gå i god för informationen. Nej, jag vet faktiskt inte. Pratar luddigt. Ja, det kan tyckas. Om man skulle ta och gå och ta sig in... Nej, fan, klockan är ju för ganska mycket. Ja. Jag tänkte om man skulle ta en kopp kaffe nu, men... Runda av. Nej, fan, inte runda av nu, för fan, vi måste bli klara med fisktanken. Hur fan ska jag annars lägga upp det på YouTube? Ska jag... Tyvärr blir vi aldrig klara. Fan, vad dåligt. Ja, nej, jag vet inte vad jag tänkte. Jävlar, vilken ångest. Jag tänkte väl fel. The Amazing Squid Tank, och så är det så här... Unfinish, liksom. Part, single part of two, som en Dark Tranquility-låt heter. Oj.
Ja. Som handlar om att det är ångest att vara singel. Inte vet jag. Nej, jag vet inte. Du får väl... Oj! Du får väl... läsa texten för en gångs skull. Det har jag gjort. Åtskilliga gånger. Fan, nu var jag tvungen att skriva en text i den där jävla World Within här. Det blev jävligt konstigt. Nästan dåligt. Jaså? Blev det inte bra? Sådär. Men det är vissa delar gillar jag som fan. Som är konstiga, men de hade jag redan. Grejen är så här, jag hade vissa bestämda saker innan. Jag kommer inte säga det här, det kommer avglamorisera. Den är asbra, säger jag bara. Så får jag ta det med dig sen. Men vad handlar den om lyrikmässigt? Det var inte den som handlade om det här. Nej, det var Corellian Dreams, jag visste. Ja, nej, den här handlar om... Handlar om någon som inte beter sig så jävla bra. Nej, men det är lite... Okay. Den är jävligt diffus här. Man får tolka själv vad som händer. Nej, jag hatar sådana låt. Jag vill bli skriven på näsan. Ja. Ja, det är coolt också. Men det är... Fast på sätt. Ja, jo. Men den här är... Jag vet inte hur jag ska beskriva det, för jag... Den är... Ja, men den är lite så här, du vet, som vanliga låtar kan vara ibland. Lite tvetydlig på sina håll och... Dåligt skriven i allmänhet. Ja, just. Så många låtar kan vara. Jag tänker specifikt på han. Jag fick kritik för mixningen på den också. Igår. Men det hör till standard. Ja, nej, men grejen är att jag har ju skickat den till en kompis som ska lägga keyboardsen nu på den. Bara för att den har lite konstigt keyboardspel just nu. Den keyboarden spelar ju typ det som gitarren spelar. Och det blir väldigt luddigt. En luddig ljudbild. Så man hör inte de där gitarrerna så bra. Som man kan önska. Luddig ljudbild utan bra gitarre. Nej, det är ingenting jag vill veta om faktiskt. Nej. Jag tänker inte lyssna på dina verk om de håller denna låga standard. Jag säger att jag ska fixa till det, för fan. Nej, det hjälper inte. Helvete, man. Det har ju en dålig text också, sa du. Nej, den är skitbra. Nej, men... Den är klassisk. Nu blir det natt igen då, för... Ska du gå och lägga dig, eller? Nej, skitsamma. Jag jobbar över tid. Aha. Men du... Vart befinner du dig? Är du på väg hit? Ja, men jag håller ju på att lägga glas just nu. Alltså, du är här? Ja, för fan. Faggorna. Jag ser ju knappt någonting nu. In the fags. Vad sa du? I faggorna. In the fags, så här. Aha. In the fags. Jävligt dåligt. Jävligt dåligt skämt. Jag ångrar det samtidigt som jag sa det. Ja, är det sådär. The facts. Men vi måste göra en nivå till här under. Fittraket. En nivå till? Ja, vi måste kunna gå under dem ju. Det är ju målet. Ja, det är sant. Man kommer inte kunna se tanken så som det är just nu. Man kan bara bada med dem på något sätt. Rekommenderas. Ja, vi borde göra en så här stor jävla dom runt om, liksom. På något sätt. En dom. En dom. Som heter svenska. Heter det? Ja, faktiskt. Fan, vad fult. Väldigt fult. Det känns jävligt direkt översatt. Hur ska vi översätta det här till? Dom, vad blir en dom då? Det är ändå rätt. Här nu. Hur loggar jag? Eller jag loggar inte ut. Nu tabbar jag ut här, för jag tyckte jag stod på så dustigt ställe. Nej, nu loggar jag ut också. Vad fan gör du? Men jag kan inte göra någonting härifrån. Går jag upp för trappan så kommer typ en creeper och spränger skiten, tror jag. Uh-huh. Och så jag står där och väntar tills det blir dag, tror jag.